glans till, va? Häll i du bara. Jag har druckit starkare karar än dig under bordet. Tyskar tål så lite. Jag har supit med alla nationaliteter. Inte bara supit, va? Mind your own business, brother. Du far väl hem till mig sen, va? Nej, det tror jag inte, Pysen. Nej, varför inte då, då? Jag har inte min tid till det priset. Ja. Du då? Hur har du haft det? Jo, tack. Du är dig lik, du, Dagmar. Jag kan inte säga detsamma. Kan du inte spela någonting lite gladare? Ta en samba. Du kan väl samba, Willy, va? Nej, Kalle, du får inte. Det kan ju komma någon. Nej, då inte så här sent. Du hör väl att det är folk vakna i huset? Ja. Snyggt lir. Nästan som på Nalen. Ja, men har det bra då. Någonstans ta vägen. Du tänker bara på en sak. Nej, det gör jag inte alls. Det här är inte naturligt. Kan jag hjälpa att du bor hemma och att din mamma inte gillar mig? Det gör hon visst. Försök att få tag i en lya själv för att se gott till. Fyra kedjor har man varit med att sätta igång. Hon bara spricker. Alla gånger. Det ordnar sig, ska du se. Ja, när folkpension faller ut, möjligen. Huvudsaken är väl i alla fall att jag älskar dig. Ja, man kunde ju ha mer glädje av det. Kyss mig, Kalle. Släpp mig, det kommer någon. Jävlar. Ja, den hade rått om. Så konstigt, jag tycker inte. Och så var det här förbannade trappljuset. Det var då. Det ni stod och funderade på. Han är inte värd. Det finns ingen han. Det finns det alltid. När man sett så mycket av livet som jag, så låter man inte lura sig så lätt. Ska det vara en etsning? Nej, tack. Ja, men den är så vacker så jag. Skymning över slottet. 10 kronor bara. Ja, konstnären har själv signerat den. Titta så fin den är. Ja. Varsågod. Behåll ätsningen. Thank you.
Olofsgatan 13, 5 trappor, Brink. Ja, vi kommer. Se till att ingen går in i våningen och ingenting får röras. Ambulansen är här nu. Ja, vi är bara att hämta henne. Det är väl inte precis i vanligheten att fruntimmer tar livet av sig på det här sättet? Nej, sömnpulver och gas är väl det vanliga. Och dränkning. Men den ville vara säker på sin sak. Ja. Och så gick det väl fortare på det viset. Hon ligger där inne. Det känns sånt. Jaha, kommissarien. Det ska bo en författare Wikner här i huset. Hur många trappor är det? Han bor mitt över Farsta. Mm. Här är dessa tester. God morgon. God morgon. Ta hand om nycklarna så kan jag få dem ner på station. Jaha, kommissarien. Kommissarie Lövgren, förlåt att jag stör. Får jag komma in ett ögonblick? Ja visst, varsågod Sten. Tack. Anders, vill du komma ut ett tag? Vad är det? Ja, den herre här som vill tala med dig. Jag har inte tid, ben drar åt helvete. Ja, han är från polisen. Det är så större anledning, jag har inget ont gjort. Jag har ett brev här till herr Wikner. Jaså, det går bra att lägga det ut i lådan. Är han inte imponerande, kommissarien? Han tycker du själv i varje fall. Jag ska väl inte känna till vad som har hänt här i huset i natt. Vem har skjutit vem och i så fall varför? Ingen har skjutit någon. Men er granne för Brink har tagit livet av sig. Hon har hängt sig. Nu kanske författaren vill besvära sig med att stiga upp ur sängen så vi kan fortsätta samtalet här ute. Har ni bott länge här i huset? Det är tredje året nu. Ja, det vill säga för mig hade den här våningen innan vi gifte oss, min man och jag. Jag ber om ursäkt för min tonus, men jag kunde ju inte ana att det gällde någonting så allvarligt. Ni sa någonting om ett brev? Ja, det här låg framme med en sekretär. Det är adresserat till er och er fru. Att det är frågan om självmord är väl knappast något tvivel, men det ska det ju inte att få det bekräftat. De skriver så här: kära grannar, jag har just bestämt mig för att sätta punkt för min egen meningslösa tillvaro. Jag har inga släktingar i livet, inga vänner som står mig nära, varför jag härmed vid mina sinnens fulla bruk uttrycker som min bestämda önskan att samtliga mina efterlämnade tillhörigheter tillfaller er båda, författaren och fru Anders Wikner. Gör med grejerna vad ni vill. Sälj det ni tycker är fult eller inte behöver. Pengar till begravningen finns på min bankbok, nedersta högra lådan i sekretären. Förlåt allt besvär. Stockholm 22/10/49. Dagmar Brink. Hon skriver att hon inte hade några vänner som stod henne nära. Gjorde inte ni det? Nej, inte alls. Vi kände henne inte. Ganska besynligt, måste jag säga. Nåja, från min sida är ju saken klar. Vad er beträffar så blir det kanske lite krångligare. Ja, det där pappret har ju ingen juridisk giltighet eftersom det inte är bevittnat. Men om hon inte har några släktingar som kan komma med några krav så ska det ordna sig. Hennes nycklar tar jag tills vidare ner till station så kan boutredningsmannen vända sig till mig. Lövgren var namnet. Morgon. Morgon. Det har gått en propp. Det finns ingen lampa. Tror du? Antagligen. Så
Ska vi inte vänta till imorgon i alla fall? Vi är ju här nu. Sådär, nu är det strax lite hemtrevligare. Ja, hemtrevlig vet jag inte precis om det är rätta ord. Sekretären där borta är väl trevlig. Den ska vi absolut behålla. Så slipper du sitta i sängen och skriva. Slipper? Ingen människa ska få mig att skriva en rad annat än i säng. Ja, det är de böcker man kunde vänta sig. Mest poesi. Boje, Gullberg, Södergran. Ska vi behålla radiogrammofonen? Ja, bara jag slipper höra på radio. Det finns massor av skivor. Både modernt och klassiskt. Beethoven och Tchaikovsky. Hur visste du det? Ja, hon såg så ut. Ja, hon stryker för en bit ur en Södergran-dikt. En tigerska ska jag vara i hela min levnad. En talerska är som den sladdrande bäcken som förråder sig själv. Ett ensamt träd ska jag vara på slätten. Träden i skogen förgås av längtan efter storm. Jag ska vara sund från topp till tå med gyllene strimmor i blodet. Jag ska vara ren och oskyldig som en flamma med slickande läppar. Höga ideal. Ja. Jag undrar varför hon tog livet av sig. Jag skulle ha god lust att ta reda på de människor som bär ansvaret för hennes död. Kanske var hennes eget fel. Det tror jag inte. Och jag tänker ta reda på det. Hur ska du bära åt för det? Flicka och hyacinth. Vad talar du om? Det är hon, tidningsurklippet här. Du som springer på alla konstutställningar, vem har målat den här? Det ser du väl. Elias Körner. Elias Körner? Då börjar vi med honom då. Någon här? Hallå? Vad är det frågan om? Vad ser ni om gormar efter? Jag ville tala med herr Körner. Vad är det för någonting? Det är en Jeppe som vill snacka med dig. Nej, för tar du käst. Han får komma igen senare. Ni får komma igen senare, säger han. Hur mycket senare då? Ja, det är så tar du käst då förstås. Hallå där. Vakna. Sa du lugnt? Här är en krona. Det är order från kören. Ni ska omedelbart gå ner och köpa 3 liter mjölk. God morgon. Ja. Det är en herr Wiesner som söker bankiren. Känner ingen med det namnet. Fråga vad det gäller. Han vill tala med bankiren angående Dagmar Brink. Låt honom komma in.
Wikner. Varsågod, sitt. Tack. Jag vore tacksam om ni ville fatta er kort. Jag väntar ett viktigt besök om ett par minuter. Jo, jag såg bankiren på Dagmar Brinks begravning. Alltså? Vad är det med det då? Vet ni möjligen varför hon tog livet av sig? Jag har ingen aning. Jag kände den knappast. Att jag var närvarande välberedelsen berodde uteslutande på att jag var gammal god vän med hennes mor. Jaha, jag såg det. I kyrkböckerna. Men vad rätt springer ni omkring och snokar i andra människors privatliv? Försvinn! Ut därifrån! Som ni vill då. Jag ska inte störa ert dåliga samvete. Ta namn! Sätt er. Dagmar Brink och jag träffades bara en enda gång. Det var på nyåret 1946 i det här rummet. Jag stod vid fönstret här och tittade på en kar som skottade snö på taket mitt emot. Och jag minns att jag tänkte, fan vet om du inte har det roligare än jag. Så det kom en signal på chefstelefonen. Ja? Fru Brink söker bankin. Fru Dagmar Brink. Be henne komma in. God dag, bankin. God dag. Vill ni inte slå ner? Vad mycket kan jag stå till tjänst? Som ni kanske vet så dog min mor för nära 10 år sedan. Och sen dess har jag klarat mig själv. Fast det många gånger varit svårt. Jag hade hoppats slippa någonsin besvära er. Men nu behöver jag 5000 kronor. Jag har ingen annan att vända mig till. Förlåt, jag frågar. Varför just till mig? Ni är ju min far. Jag är ledsen, fru Brink, men det är en sak som varken ni eller jag kan vara säkra på. Tyvärr. Min mor var det. Hon ljög inte för någon av oss. Kära fru Brink, ni tvingar mig att tala om att medan er mor och jag var tillsammans bedrog hon mig. Hon erkände det själv. En enda gång, ja. I början av ett förhållande, under det halvår som ni vistades utomlands. Hon berättade för er samma dag som ni kom hem. Det var kolossalt, va? Ni är väl informerad. Då vet ni väl också att jag förlät henne? Ja då. Men 2 år senare, när hon blev med barn, så tog ni det där förlåtna felsteget som anledning att brevledes göra slut med henne. Ni lämnade min mor när hon som bäst behövde. Jag gav henne 5000 kronor och startade en damfrisersalong. Hon är inte själv löjligt det låter. Förresten fick hon de där pengarna som lån. Hon betalade en vartenda öre. Det krävde jag aldrig. Nej, men ni tog emot dem. Och det är de 5000 kronorna som jag behöver nu. Uppriktigt sagt, fru Brink, så kan jag inte se någon verklig orsak varför jag skulle skänka er några pengar. Men för er mors skull ska jag skriva ut en check på 1000 kronor. Jag sa 5000. Och jag sa 1000. Jag har det där brevet kvar. Vilket brev? Ett avskedsbrev till min mor. Som skrevs på dagen en månad innan ni gifte er. Med en dam av er egen klass. Olyckligtvis så är det daterat. Utpressning är straffbart, fru Brink. En skandal vore obehagligare för er än för mig. Vad har jag för garantier för att den här situationen inte ska upprepas? Att ni får tillbaka brevet. Varsågod. Jag är glad att er mor slapp uppleva det här. Ja. Och det är ju er förtjänst. God middag, bankin.
Ja, det var mitt första och enda möte med Dagmar Brink. Vad blir det sagt? Tror ni att hon var er dotter? Jag vet inte. Jag hoppas att hon inte var. Varför gick ni i så fall på begravningen? Ja? Advokat Rymer har kommit. Be honom komma in. Jag är ledsen, men jag är upptagen. God morgon. God morgon. Vi ska inte bada. Mm. Var är Ekberg? Direktören gick ut i biljettluckan för en stund sen. Jaså, vad bra det. Frågar han så är det alltså 2,5 i min och 7,5 i hans. Jaha. Farväl till vett och förstånd, som min man brukar säga. Fast när det gäller honom så är det inte så mycket att säga farväl till. Ja, nog kände jag Dagmar Brink alltid, men inte har något speciellt sensationellt att berätta om henne. Det har jag inte. Det vill säga, vi möttes ju på ett litet underligt sätt förstås. Jag ser då då? Jo, det var en julafton. Det var alldeles innan jag gifte mig med Viktor. Det var alltså 1946. Och vi satt här nere i hela revyensemblen. För att Ekberg äger nämligen både krogen och teatern här. Ja, ja. Och det är tradition att vi brukar fira jul här tillsammans. Aha. Och vi satt där borta. Och det var en jädra stämning förresten. Oj, vad vi skrattade och vi sjöng och så skojigt. Det vill säga, Viktor han var lite sur. Därför att jag hade just gett honom korgen. Ja, men annars var det uppåt värre. Oj. Nylander, han reciterade klanklopp och piski. Ja, det brukar han alltid göra efter 4 snapsar. Men det var ju ingen som hörde på honom, förstås. Utom Viktor. Så han satt och blev sentimental. Och just då kom Dagmar Brink ner. Och tände så på nytt en papiros. Och gjorde sen sin bästa kapriol. Och stod på huvudet och grät. Ja, mitt här stopp, jag var ju slut där. Ja, det är bra. Är damen ensam? Ja, jag är ensam. Vad får du lov att vara? Jag kan få middagen, tack. Sandwich eller assietter? Sandwich. Varmrätt? Ja, det gör detsamma. Något att dricka? Jag får lite Ramlösa. Vad är det med dig nu då? Sitter du och lipar? Ja, det gör jag faktiskt. Varför det nu då? Ja, titta på henne där borta. Ser ut precis som en ensam liten spar. Utan kärv. Ja, det är nog inte så farligt med det, säger du. Åh, det är hård och hjärtlöshugg. Det är felet med dig. Titta här, nu sitter vi här glada. Skinkor och pastejer och korv. Sitter hon ensam och knaprar på 3 små torra sandwich.
ligger en liten ramlösa. Ska du inte kila över och fråga om hon vill komma hit då? Nej, men vad du vet, en snäll människa i alla fall, hon inte ser det bara. Vad lipar du för? Jag tänker på klockan och fiske. Du är full. Mitt namn är Gullan Wiklund. Förlåt om jag kommer att tränga mig på, men ni såg så rysligt ensam efter. Jag tänkte, kan ni inte komma och flytta över till oss? Ja, tack, men jag känner ju ingen där. Nej, men vi är bara revyskådespelare och alldeles oförargliga. Och det är julafton. Ja, snälla, ni kom. Ja, tack då. Viktor ska vi inte bry oss om, för han har druckit lite mycket. Kände som hemma. Det var ett brev här. Ett brev! Oh, det är från min vän. Jag har en vän. Förstår jag menar? Det ska bli intressant att se hur mycket han har slagit sig lös på den här gången. Han är mycket fin och rar här. Det är han visst, men så förfärligt frikost. Det är han inte. Den där ska du ligga på. Den är väldigt skön och bekväm. Nej, dra nu! Va? Är du? En check på 1000 kronor? Nej, du förstår, nu har gubben blivit så åderförkalkad så nu ser han inte många nollor han skriver. Hurra! Vi tänder lite julljus här så vi får lite trevligt, va? Vi får låta ett ögonblick, jag måste faktiskt läsa vad han skriver här. Jag vill. Nej, nu jävlar! Vad är det? Efter 8 år. Avsked på grått papper. Adjö bara. Tack för den tid som har varit. Som du förstår kan du inte i fortsättningen räkna på mitt ekonomiska stöd. Och vet du vad han skyller på? Han har blivit morfar. Var på maken? Han har naturligtvis fått tag i någon yngre och snyggare. Jag har blivit mor... Yes. Jo, det är snyggt. Nu sitter man här vackert, va? Nu ska betala våningen. Du. Är du övertalen? Ja, men du själv då? Ja, det ordnar sig, det ordnar sig. Viktor, det är Gullan. Jag säger ja. Jag säger ja, säger jag. Nej, men Viktor, det är väl ingenting att börja lipa för. Nu lipar han för det också. Ja, det vet du väl att jag älskar dig, Viktor lilla. Ja, då, det gör jag. Ja, just det. Sov nu. Ja, så kamperade Dagmar och jag ihop ända till jag gifte mig med Viktor. Fast det var inte mycket vi såg varandra för att hon fick plats på Ritzbar och jag jobbade ju på teatern och... Men man kunde aldrig bli riktigt klok på henne. Så på vad sätt då menar du? Fröken, får jag betala? Jaha, tack. Ett ögonblick bara. Tack. Det var något konstigt med henne. Man fick aldrig liksom kontakt och slöt sig inom sig själv på något sätt. Det kan ju bero på att vi var så olika också. Och ni fick aldrig reda på varifrån hon kom den där julaftonskvällen? Nej, det vill hon aldrig berätta. Men om ni är intresserade av adressen så råkade jag faktiskt höra den när hon ringde till Expressbyrån. Det var Höglundsgatan 37. Namnet har jag glömt. Ja, kom in för fan! Vad fan är det frågan om? Jag ville träffa herr Körner. Hörru du, det är Elias. Den där idioten som lurar mig att köpa mjölk i morse. Han är här! Mm. Är det han, ja? Ja. Det var jävligt roligt gjort.
Vad är Elias? Körner skrattar. Jag är en sup. Nej, tack. Jag tror jag kommer tillbaka vid ett senare tillfälle. God middag. God middag! Är du för fin för att halsa vid paven? Du behandlade nyhackade, nykrattade, va? Ja, nyrakade borgarhaka, sa jag. Ge dig iväg. Så, sa jag. Ge. Kom inte tillbaka! Han hade naturligtvis alldeles rätt. Du är en nyrakad borgarbracka. Ja, fast du skriver som en analfabet. Vad står det här? En analfabet kan överhuvudtaget inte skriva. Men du är en som inte kan läsa. Det står... Ja, vad fan står det här? Ja, det är inte så lätt att skriva när man sitter i sängen. Antropomorfisera nästan. Vad är det? Antropos betyder människa och morf är gestalt i grekiska. Ja, det kommer ingen människa att begripa. De som det är skrivet för i alla fall. Ja, men vad är det nu då? Du, ta fram någonting att dricka. Det glömde jag säga. Vi får besök. Tänk att man inte kan få vara i fred i det här huset. Och aldrig ha en flaska för sig själv, va? God afton, varsågod Sigrid. Tack. Anders? Ja. Det här är kapten Brink. Dagmar Brinks för detta man. Wikner. Varsågod, Stin. Tack. Jo, jag såg herrskapets namn i Dagmars dödsannons. Och ja, jag har naturligtvis inte med det här att göra. Men hur dog hon? Hon tog livet av sig. Ja. Jag nästan anade det. Så? Så ni vet varför hon gjorde det? Nej, inte alls. Men ändå är inte på något sätt överraskad. Hon var bara den sortens människa. Hon var annorlunda. Man fick liksom aldrig riktigt tag i henne. Trots att vi var gifta i 4 års tid var jag aldrig säker på vad hon egentligen tänkte och kände. Men det här kan naturligtvis inte intressera er. Tvärtom. Ju mer ni berättar desto tacksammare är jag. Hon intresserar mig alldeles speciellt som människotyp. Det är underligt att tänka sig att hon fortfarande kunde ha varit i livet och vi två gifta om jag inte hade öppnat det där brevet. Det var någon månad efter vi hade gift oss. Jag råkade komma hem från staden lite tidigare än vanligt en eftermiddag. Vi bodde i Stocksund. Då låg det ett brev till Dagmar. Det var avsänt från Paris. Själv var hon inne i stan hos tandläkaren och strax innan middagen ringde hon och sa att hon var fördröjd och bad mig inte vänta med maten. Hon fick i alla fall inte äta något. Jag hade redan gått ett par timmar och glott på det där brevet. Och ja, så tog frestelsen överhand och jag öppnade den. Det var ett kärleksbrev från en karl som hette Alex. Och det framgick med all önskvärd tydlighet att de hade älskat varann. Och att han i varje fall fortfarande gjorde det. Jag var just på väg att försöka klistra igen brevet så att hon inte skulle märka någonting. Då jag hörde ytterdörren öppnas. Hej. Du har väl ätit? Ja då. Men var det tack för maten, pussen då? Eller blir det ingen idag bara för att jag inte varit hemma? Mm. Men vad synd på dig. Har det hänt något tråkigt? Har Alsvärd reklats nu igen? Nej då, det var bara det att det var så trist att sitta ensam i middagen. Så talar en nygift äkta man. Syns det mycket att jag är svullen? Nej då. Var tyst nu, snäll. Meddelande till Agencia Stefani tågade tyska förtrupper i dagryningen in i Paris genom Port Saint-Denis. Då tyskarna drog in i Paris var stadens gator folktomma. De flesta av de fransmän som stannat kvar höll sig inomhus eller i butikerna. Fönsterluckor och rullgardiner hade dragits ned
och dödlig stillhet. Vad gör du? Jag vill inte höra mera. Stefan, det är ohyggligt. Vad du tar vid det plötsligt. Det här är väl tyvärr när de inte tog Bryssel eller Amsterdam för att inte tala om Warszawa. Jag tycker de är vidriga. Förbannat duktiga militärer i alla fall. Det ruttna och korrumperade Frankrike mår bara bra av en liten upprensning. Du talar som du var nazist. Nej, inte alls. Men som officer måste jag behandla dem. Därmed är det sagt att jag sympatiserar med dem. Och en gång för alla, låt oss för guds skull inte diskutera politik. Nej. Det är nog väl. Bergman. Ja. Vill du svara mig uppriktigt på en sak? Har du älskat någon före mig? Varför frågar du plötsligt det? Ja, jag vet ju egentligen så lite om det. Tillräckligt mycket för att inte behöva göra den frågan, tycker jag. Man kan väl ha älskat någon utan att ha gått så långsamt till ett förhållande? Jag vet inte varför du drar upp det här. Men jag ska svara dig absolut ärligt. Jag har aldrig älskat någon man före dig, Stefan. Jag förstår inte varför hon ljög för mig den gången. Och ni berättade aldrig för henne att ni hade läst brevet från Alex. Snälla ni, det hade varit detsamma som skilsmässa. Hon var sån. Hon skulle ha förlåtit mig om jag hade sagt att jag hade bedragit henne. Men aldrig om hon hade fått reda på att jag hade öppnat ett av hennes brev. Jag brände det samma kväll. Men det hjälpte inte. Jag kunde inte glömma bort det. Jag kunde inte glömma att hon hade ljugit för mig. Det förändrade allting emellan oss. Jag litade inte på henne längre. Och det kände hon. Nej, nu är det nog dags för mig att ge mig iväg. Tack för att ni har lyssnat. Det kändes skönt att få tala om det här. Jag har aldrig gjort det förut. Godnatt. Godnatt. Jag ska följa dig. Tror du hon bedrog honom? Tror du? Nej. Varför inte? Hon var inte den sorten. Hon ljög angående Alex. Ja, det är väl inte så säkert. Jag vet ju inte vad som stod i det där brevet. Resten en karl som är svartsjuk och misstänksam. Ska man inte räkna med. Men jag vet att hon älskade Alex. Vet du? Hur kan du veta det? Ska du få reda på imorgon? Sov det. Du bara bluffar. Jag tror vad du vill. För i alla fall inte veta någonting ikväll så. Släck lampan. Ja, släck du. Natt. Anders! Kaffe är klart nu. Ja, jag kommer. Jag undrar om den där Elias Körner är nykter idag. Hej. Hej. Har du sovit gott då? Mm. Måste du läsa tidningen medan vi äter? Ja, annars är du ute. Är du på dåligt humör? Nej, men jag har drömt om den där förbannade Alex hela natten. Ja, får jag höra nu då? Hörra. Får jag höra nu? Det var alldeles i början av vår bekantskap. I februari 47. Du var alldeles som vanligt. Då var det för lat att följa mig hem.
ett ögonblick. Jag har tyvärr inte tid just nu. Jag får vi gå och lägga mig. Det var det visst inte. Vad menar ni med det här? Jag avskyr att lägga mig i andra människors privatliv. Men går det så långt som till självmord, så anser jag det vara min skyldighet att försöka förhindra det. Kan ni inte sätta oss? Sitt ni. Jag föredrar att stå. Varför tänkte ni göra det? Kan ni säga mig någon anledning varför jag skulle berätta det för er? Jag vet inte ens vad ni heter. Britt Söderberg. Jag är reklamchef på Langes bokförlag. Jag bor i våningen här intill. Dagmar Brink. Snälla fröken Brink, sätt er. Fru Brink, jag var gift en gång. Drick ur det här. Det lugnar. Jag vill inte berätta allting för mig nu. Inte för min skull, jag är inte nyfiken. Men för er egen. Det finns ingenting att berätta. Jag orkar bara inte längre. Det förstår jag. Jag tillhör den där hopplösa sorten som ställer alldeles för stora krav på livet och människorna. Jag vill att de ska vara så goda och riktiga och fina. Och sen när de inte är det så tar jag det så hårt. Jag tar ingen lärdom. Efter varje smäll så reser jag mig igen lika naiv och hoppfull med samma krav. Så kommer nästa smäll. Jag är som en sån där liten leksaksdocka som man hade som barn, ni vet. En blytyngd under fötterna. Det händer ju att sådana där leksaksdockor går sönder. Men då finns det väl någon som inte har gjort dig besviken. Ja, en. Men den dagen kanske också kommer. Och då vill jag inte vara med längre. Så det är över för den här gången då? Mm. Leksaksdockan har rätt sig. Färdig för nästa smäll. Man kan inte försöka acceptera livet sådant det är. Och inte ha så stora pretensioner på människor. Och ni har ju ändå en. Är det inte tillräckligt? Vi två kan aldrig få varandra. Man vet så lite. Nej. I det här fallet kan jag vara alldeles säker. Jag tror jag ska gå och lägga mig nu. Tack ska ni ha för att ni kom hit. Och ni behöver inte vara oroliga. Ni kan lugnt gå. Jag föredrar att stanna tills jag sätter i säng. Har ni några sömnpulver? Ja, men det... Nej, kila in och lägg er nu. Ropa på mig när ni är klar så kommer jag in och stoppar om er. Som ni vill. Jag är klar nu. Har ni tagit sömnpulvret? Ja. Behöver jag ta hand om de andra? Nej. Vill ni att jag ska sitta här tills ni har somnat? Ja, tack. Det var skönt. Blunda då. Somna som en snäll flicka. Får jag hålla er i handen? Ja, visst.
Det var länge sedan jag somnade in på det här sättet. Nu ringer kyrkklockan här nere i byn. Hör du det, Alex? Sov nu. Det är underbart att finnas till. Du får aldrig lämna mig, Alex. Lova dig. Jag älskar dig så mycket. Alldeles för berättat det här för mig. Jag tyckte inte det var någonting som du hade med att göra. Så? Då ljög hon alltså för sin man då. Jag förstår inte. Det stämmer inte. Stämmer inte med hennes karaktär? Nej, det tycker inte jag heller. Ja, Alex var tydligen hennes livs stora kärlek. Jag undrar om hon kunde vara så säker på att de aldrig kunde få varandra. Kanske var gift eller död. Ja, men hon sa ju att hon var rädd för den dagen skulle komma. Så han också skulle göra henne besviken. Nej. Död var han i varje fall inte. Hej så länge, vi ses till middag. Hej. Ja, så här såg hon ut. När jag lärde känna henne. Det vill säga, jag såg henne så... Jag kallar den där grejen för flicka och fiasint. Nej, det var dumt. Jag borde ha kallat den för fröken ensam. Men jag såg henne första gången nere på Ritz bar. Det var på våren 45. Hon spelade. Och jag har aldrig sett en människa se så jävla ensam ut som hon gjorde. Jo, ute på Beckomberga. Bland sinnessjukpatienterna. Men det är ju en annan sak. Det var just i början av en period. Jag hade suttit och stirrat på henne hela kvällen. Rölling, va? Tack, jag ska be. Nej, gör inte det. Om jag ber er riktigt vackert, lilla fröken ensam. Sitt här bredvid mig en liten stund. Jag ser när jag är lika ensam som ni. Kom här. Ni behöver inte säga någonting. Jag begär bara få se på er. Ni tycker naturligtvis att jag är en obehaglig figur. Mm. Jo visst, hur skulle en liten skir och skär sagoprinsessa som ni är en sagoprinsessa som spelar swing? Hej. Mm. En lite lustig tanke. Hur skulle hon kunna tycka att jag är ful och smutsig? Titta på mina naglar. Det ser ut som fulla små sniglar som krypit in och försökt att gömma sig men ömkligen misslyckats. Stackars mina svarta små sniglar. Vem jag ser.
vid sig själv att hata sig. Ja, det är lätt. Ja, det är ganska lätt. Vet ni vem som har skrivit det? Nej. Om ni sitter modell för mig så ska jag berätta det för er. Det finns så mycket vackert som jag vill berätta för er. Lilla fröken ensam säger jag får måla er. Ja, jag ska säga att det är en mycket stor ära att bli målad utav Elias Hörner. Det känner jag. Jag kommer en gång att räknas till de stora ensamma ligarna. Nu bestämmer vi det. Ni kommer till mina ateljé. Höglundsgatan 37. Måndagen den 24. Ska vi säga det? Klockan 11. Då är den här lilla perioden över, förstår ni. Ni kommer att bli förvånade för jag är helt annorlunda då. Säg att ni kommer. På ett villkor. Ja, vadå, lilla fröken ensam? Att ni petar bort sniglarna. Godnatt. Ja, vad tycker du? Men måleriet är utmärkt. Det lilla jag kan förstå. Tycker du inte att det är lik? Jo. Och ändå inte. Jag är inte alls så där djup och gåtfull som du har gjort mig. Det är mycket mer av dig själv än av mig. Nej då, du är precis den där ensamma flickan. Hon som väntar på någonting. Som hon vet aldrig ska bli verklighet. Nej, du vet kanske inte om det själv. Eller också vill du inte erkänna det. Så här ser ut över en stad i regn. Regnvåta plåttak. Ett ensamt paraply i en portgång. Och duvorna som kurar ihop på fönsterbrädet. Regn. Det kommer jag alltid att tänka på min mor. Ja, jag var väl inte den som hon hade hoppats på. Var du mycket ensam som barn? Ja. Det var jag också. Så slutade hon på Ritz som flyttade hit. Vi brydde oss inte om att gifta oss. Det var en form av samlevnad som ingen av oss trodde på. Och innerst inne så visste vi väl bägge två att det var någonting som inte skulle vara. Fast vi aldrig erkände för varandra. Ja. Stackars liv. Hon visste inte vad hon gav sig in i. Hon visste inte hur jag verkligen kunde bli. Det var som värst. Vi var lyckliga ibland. Det kunde gå månader utan att jag smakade en droppe. Men så kom det. Jag kunde vara borta idag och hon fick fara runt och leta efter mig för att hitta mig på något stinkande ungkarsa. Eller med spritlangar i någon källare i Gamla stan. Eller hos polisen. Det kan ju inte ha varit så vidare lustigt att det handlar om i sådana tillfällen.
Skulle ni vilja klä av och tvätta ett medvetslöst och illaluktande kadaver? Va? Hon gjorde det. Efter tre perioder under loppet av ett knappt år så var hon nästan lika slut som jag. Kom och ät lite nu. Jag kan inte. Du måste försöka. Detta jävla tjat! Jag måste tjata, det är inte för min skull jag gör det. Men varför ger du inte iväg? Har du inte lärt inse att mitt fall är hopplöst? Det tjänar ingenting till att streta emot. Det slutar ju bara med att jag drar ner dig också. Varför ger du inte iväg innan det blir för sent? Jag älskar dig. Ja, men det är ju bara något som du inbillar dig. Fan, kan någon älska en sån som mig? Möjligen känna medlidande. Jag vill inte ha något medlidande. Jag är trött på din jävla samaritverksamhet och ditt förbannade medlidande kväver mig. Du är inte ut med att se uttrycket i dina ögon, detta evigt förlåtande uttryck. Allting skulle kunna bli så bra, Elias. Om du gav dig iväg. Nej, men du. Ja, ser du, det var dit vi ville komma. Du försöker intala mig att skriva in mig på Halmstad, va? Försök inte med det. Jag känner till de där inrättningarna med sina beskäftiga, nystärkta sköterskor och dumsnuta till läkare som har så mycket patienter att de inte ens kommer ihåg vad man heter. Jag vet vad jag talar om. Det finns en berömd professor i Schweiz som öppnar privatklinik och som arbetar efter alldeles nya metoder. Det påstås att han ännu aldrig har misslyckats med en patient. Men det krävs ett halvt år. Ja, ja, och till honom vill du alltid att jag ska resa. Vem ska betala den resan om jag törs fråga? Det skulle inte kosta mer än 8000 kronor. Jag har tagit reda på det. Inte mera än 8000. Var skulle jag få dem ifrån? Du kunde väl få lite förskott nere på salongen. Jag har fast kontrakt med 500 kronor i månaden. Ja, det är ju knappast troligt. Men kan du skaffa de resterande 5000 så ska jag gärna fara. Lovar du det? Ja. Var ska du ta vägen? Bryr du inte om det, du? Vad letar du efter? Ett brev. Jag hoppas jag inte behöver använda det. Och antingen ni tror mig eller inte så kommer hon tillbaka samma eftermiddag och la 5 skära långsalar framför nosen på mig. Ja, jag undrar vad hon fick dem ifrån jag. Men det vill hon inte tala om. Ja, för mig var det ju bara att packa och ge mig iväg. Jag hade ju lovat. Så kom jag då hem igen efter ett halvår. Äckligt, frisk och sund. Nästan kvävd av luft. Frisk och tjock och rödkindad. Full av arbetslust. Så följde de lyckligaste månaderna i Dagmar som mitt liv. Det gick nästan aldrig ut. Vi satt hemma på kvällen, lyssnade på radio, läste en bok. Någon gång slog vi oss lösa och gick på en bio. Jag såg inte åt en flaska. Jag träffar aldrig någon av mina gamla kumpaner och jag målar som en besatt. Här ska ni få se ett av resultaten. Nå, vad tycker ni? Ja, jag är ju ingen expert, men är det inte lite banalt? Nej, är det?
överhuvudtaget så in i helvete banan. Och sötsliskigt och andefattigt som en tavla kan bli. Men det såg jag inte. Jag bara måla på. Ja, så plötsligt en dag. Så var det jul. Jag var förstås utan pengar. Tog ett par av mina dukar där under armen. Gick upp till en gubbe som brukar köpa av mig. Det var verkligen förstås på det. Han sa mig sann. Nej, det blev ett jävla spektakel. Jag bad honom dra åt helvete och så gick jag. När jag kom ut på gatan, vet ni. Då minns jag att jag satte upp ett par av dukarna så här mot husväggen och glodde på dem. Och plötsligt slog det mig att karln hade rätt. Det var tidigt, en julaftons morgon. Kjell. Ja, hej, det är Dagmar. God jul. Ni har väl möjligtvis inte Elias upp hos er? Alltså inte. Nej, vi hade bestämt att han... nej, nu kommer han visst. Ja, hej, jag hälsar Maja. Ja, god jul. God jul. Jävligt god jul. Och julgran, och tindrande små ljus. Och nötter, och russin. Och ipskyrka, och julgris med äpple så i käften. Och där är en kärv. Och julklappar, och jag tackar jag. Till min älskade Eli Asron, före detta fröken ensam. Vad kan det vara då? Är det en hemstickad kravskyddare eller är det ett par tofflor? Och det här lilla rummet, det vet jag vad det är. Det är en nagelbetare. Chippe chipp, chippe chopp, chippe chopp. Det är ju länglar här, det är väldigt mycket och så. Små barn som sjunger i radio. Fyra. Säger du ingenting? Säg ett kräk, ett as, en skit. 5 000 kronor borta. Och var fick du dem ifrån igen? Lilla fruken är ensam och utpresserska. Fy, så fult att använda sådana metoder mot sina gamla älskare för att göra det nya friks och sunt så att han orkar måla många nya tag. Jag fick dem bara där. Då börjar man kunna använda sig det. Det gick ju inte bara ut. Vi ska bli så lyckliga som det heter. Jag tar livet av mig som målare, men jag är inte riktigt död än. Så jag blir inte född till det här livet för att göra dig lycklig eller för att göra mig själv lycklig, utan för att måla. Och det tänker jag börja med nu. Jaha, vad ska det bli nu då? Eller passar det inte längre? Det blir kappsäcken, lilla fruken ensam ger sig iväg. Ja, för fan, ge dig iväg och ta med dig kragskyddare och nagelpil och marsipangrisen och hela jävla gipskyrkan. Jag är färdig med det, förstår du, med hela din sort.
Ni andefattiga stackare med era förljugna begrepp om lycka. Vad fan vet ni om lycka? Ni som inte ens vet vad lidande vill säga. Nu jävla tur för er att ni inte själva begriper hur in i helvete tom och innehållslös er tillvaro är. För insåg ni det, så ska ni ta livet av er. Lycka till, lilla fröken ensam! Sen söp jag i två dygn i sträck, ända tills jag tog av. När jag vaknade upp så hade de varit här och hämtat sina grejer. Och på bordet låg nycklarna och en liten ring som jag hade fått av mig en gång. Den enda present som jag någonsin gav henne. Vi sågs aldrig. Ja, ni tycker förstås att jag bar mig jävligt åt. Och visst var det onödigt att vi skildes åt på det sättet, men det är också det enda jag ångrar. Jag trivs med mina sniglar, ja. Vi hör så att säga ihop. Nu blir det någon mening med vad jag gör. Det är väl ingen idé att fråga om porträttet i det salu? Nej, det är det inte. Jag anses att det är det bästa jag har gjort, men inte därför jag vill vara det. Men vänta ett tag. Jag gjorde en hel del skisser för det. Jag har dem här någonstans. Det här är faktiskt den bästa av dem. Ta den. Men det är allt för vänligt. Nej, jag hittar något betalt. Det skulle liksom inte kännas riktigt trevligt. Vem är det där? Willy Borg är mycket populär. Dagmar har ett album följt med honom. Det hade jag inte trott av honom. Jag känner den där typen. Vi var skolkamrater i Norra Latin. Han var däckel redan på den tiden. Låter på dig som om han hade bredat sig på skoldansen. Nej, vet du vad? Det har han verkligen aldrig gjort sig. Det dömaste jag har. När var det han var så populär, sa du? Någon gång i början på kriget. Hon hade ett helt album av honom. Ja, vad är det med det? Det finns säkert massor av flickor som har det. Vad tänker du göra? Börje Willy, reklamassistent. Ja, det måste ju vara han i alla fall. Du tänker väl inte ringa upp honom? Man kan väl alltid försöka. Lorna har ingenting på. Tuga. Ja, förlåt. Ni är inte möjligen den Willy Borge som i plugget kallades för ärtan, inte? Jo, ensam. Det är ärtan själv som snackar. Jo, hör du, jag skulle bara fråga dig. Du har naturligtvis aldrig känt en flicka som heter Dagmar Brink. Det är fan. Vad säger du? Ja, det är lite svårt att förklara så här i telefon. Men hör du, kan jag inte få komma hem till dig, Slava? Ja. Ja, det är fint. Ja, jag kommer om en stund. Ja, första gången jag träffade henne, det var på en sån där ohygglig välgörenhetsvaré i Blå Hallen. Det måste väl ha varit omkring 1943. Jag var där och sjöng, vet man var ju sångare populär på den där tiden, gubbevars. Hon gick omkring och sålde någon sorts märke, vad det nu var. Förlåt mig, dummigt. Borge speaking. Det är himself. Den här är bra. Vad sa du ikväll? Lite svårt att säga nu, det. Jag måste hålla öppet så jag kan strömma in bättre anbud. Vad säger du? Nej, men jag kan väl ringa, va? Nej, jag menar bara att jag kan hålla på längre. Ja, just det. Jag tycker inte gör någonting att de är dumma, men de ska inte prata så förbannat mycket. Vad säger du? Va? Nej, jag har inte någon böna här, inte. Och ska frunten vara sin helvete svartsjuka för? Herregud, nu gråter hon också. Ja, så
var det bara att dra ut proppen. Ja, Dagmar var det, ja. Ja, för att göra en lång historia kort så köpte jag alla märken som hon hade. Och när soarén var slut så föreslog jag henne att vi skulle gå hem till mig och höra på mina senaste insjungningar. Ja, du vet, jag tycker de är ju lika skitromantiska som du, men bönorna brukar ju gilla dem och det är huvudsaken det. För säkerhets skull så fick de alltid ett album i present av mig. Det här albumet innehåller mina bästa inspelningar. Du skulle göra mig mycket glad om du ville ta emot det som ett litet minne av den här kvällen. Hur många flickor har jag gjort det för mig? Och ingen, Dagmar. Nej, till Sverige ingen. Nej, ser du, Dagmar. Jag är i grund och botten en mycket ensam människa. Ensam och obotligt romantisk. Och det är kanske just därför jag är så ensam. Ser du, vår generation är så rädd för det romantiska. Vi hoppar hellre ut genom ett fönster än vi erkänner vårt behov av ömhet. Vi kanske inte har något. Jo, nog har vi det alltid. Du själv till exempel. Ja, jag har nog ett sånt behov. Men jag känner det inte för vem som helst. Du menar mig? Bland många andra. Hur länge har du varit gift? 3 år. Varför är du inte lycklig? Jag tror att jag ska gå nu. Nej, gör inte det. Jag lovar att inte fråga så där dumt mer. Säkert. Promis. Är här mycket lyhört? Nej, tvärtom. Tänker du skrika? Nej. Fortsätt, du spelar ju bra. Det finns tyvärr ingen fortsättning. Jag kommer aldrig längre. Vad berodde det på? Inspirationen tog väl slut. Vad hette han? Du tar alldeles fel. Det var inte alls någon han. Ja, det är det som är felet med dig. Du har aldrig riktigt älskat någon. Inte. Nej, inte lyckligt i alla fall. Det ser jag i dina ögon. Vill du vara snäll och ringa för en bil? Jag skulle kunna göra dig så lycklig. Och tro mig eller inte, utan att mucka så ringde jag efter en bil. Och inte nog med det, jag körde henne hem också. Till Stocksund. Jag som aldrig brukar köra böna hem. Det var inte någon av dina mer lyckade kvällar med andra ord. Ja, tvärtom då. Ja, det låter inte klokt när jag kommer från mig, men jag är faktiskt glad att det inte hände någonting. Det blev liksom på något sätt ett fint minne. Sådana minnen är man inte precis bortskämd med. Du, var det enda gången du träffade henne? Nej, för fan. Nej då, nej då. Fast det dröjde över ett år innan vi sågs igen. Jag var ute på en sån där beredskapsturné. Sur arg kom jag traskande på centralen en aprilkväll. Nej, men Dagmar, varför står du här? Jag har just sagt adjö till min man. Nej, men det var väl ett lyckligt sammanträffande. Hör du, då ska vi ut och ha en verkligt trevlig kväll. Du är din väska här. Du står ju haft så förbannat tråkigt en hel månad så verkligen fått in att man tar skada av igen. Ja. Hör du, vad tycker du om mitt nya barskåp? Snyggt, va? Ja, då.
950 bagis. Men så gick torpstugan ut i 40 000 exemplar också. Och det, vad vill du ha för någonting att dricka? Tack, jag tror inte jag ska ha mera just nu. Ja, men ett glas champagne skulle inte smaka dumt i alla fall. Det tar inte lång stund att få den kallser upp. Slå inte upp någon för mig. All right, som du vill. Du, hur länge blir din man borta? För alltid. Vi ska skiljas. Det bestämdes ikväll. Ja, så säger du det? Ja, så kan det gå, ja. Du, det känns väl lite konstigt förstås. Ja. Ja, skönt att man inte är anledningen. Men det är du. Vad säger du? När jag kom hem den där kvällen ifrån soarén så satt min man och väntade på mig. Aj, aj, aj. Jaha, ja. Ja, så kan det gå, ja. Ja, hörru du, det var inte så svårt att räkna ut vad han trodde, inte. Han borde ha känt mig bättre. Men han litade aldrig riktigt på mig. Jag undrar vad det berodde på. Ja, hörru du, då var det ju ganska onödigt att det var så ärbar förra gången då. Inte för mig själv. Nej, naturligtvis inte. Nej, jag menar för hans del. Vore man cynisk skulle man kunna säga att vi har en gång till godo. Det var just vad jag tänkte på när du dök upp nere på central. Jaså, säger du det? Hör du, ska jag inte ta och kyla på den där champagnen i alla fall? Nej. Men om du vill vara snäll och ringa efter en bil. Vad säger du? Jag förstår att jag gör dig besviken. Det var dumt om jag följde med hit. Men Dagmar. Dagmar, du får inte gå ifrån mig igen. Dagmar, jag har längtat så vansinnigt efter dig. Varje dag, varje minut så har det varit i mina tankar. Dagmar, förstår du inte? Förstår du inte att jag älskar dig? Du vet lika väl som jag att det inte är sant. Det finns bara en människa som du alltid har älskat. Dig själv. För njuter du av att såra mig? Det klär dig inte att vara melodramatisk, Willy. Ring efter en bil. Ja, det var inget annat att göra det. Fast den här gången fick hon köra ensam förstås. Och där satt du ett vackert minne rikare. Ja, det kan ju bli lite för mycket av sådana också. Ja, det var en konstig böna. Men varför tycker du det är så underligt? Hon var inte kär i det naturligtvis. Jo det. Just det hon var. Skulle visa sig så småningom det. Ja, hörru du vet inte tala om det här för någon. Men faktum var att orsaken till att Dagmar Brink tog livet av sig, det var därför att hon var olyckligt kär i mig. Nej, hörru snälla Willy. Jo, visst du. Kvällen innan hon gjorde det så ringde en kompis till mig. Han hade fått tag på två alldeles färska skorpor och satt med dem nere på Adlons bar. Och jag störtade dit förstås för den ena var rödhårig. Ja. Ja, att Dagmar spelade där nere, det gjorde ju inte mig någonting. Bönerna var snygga, det var två svenskar som just hade kommit hem från utlandet. Vi satt där ett par timmar och petade i oss en hel del. När Dagmar var färdig på kvällen så ropade han där rödhåriga skorpan på henne för att visa sig att de var gamla skolkamrater. Och sen fortsatte vi allihopa hem till mig. Ja, det är inte förfärligt. För all del, det var inte så farligt. Munk eller kakao? Ingenting för mig, tack. Har du ingen konjak? Konjak var det, ja. Nej, jag klarar mig rätt bra. Du vet, jag har ju alltid varit skaplig tyska. Menar du att du arbetade för dem? Tacka för det. Annars hade man haft ett helvete. Ja, det är så förbannat enkelt att sitta här hemma och rynka på näsan och tala om opportunism. Här har du konjak. Förresten har jag alltid tyckt bra om tyskar. Vad arbetade du med? Det var både det ena och det andra. Inte skulle det passa dina rena små fingrar, det försäkrar jag dig. Men ser du, när man lever mitt i skiten så är man inte så rädd att ta i den efter en tid. Ett glas till, va?
Häll på det bara. Jag har druckit starkare karar än dig under bordet. Ja, tyskar tål så lite. Jag har supit med alla nationaliteter. Inte bara supit, va? Mind your own business, brother. Vi får väl hem till mig sen, va? Nej, det tror jag inte, Fischer. Varför inte då, då? Nej, det är min tid. Det är det priset. Mm. Och du då? Hur har du haft det? Jo då? Du är dig lik du, Dagmar. Jag kan inte säga detsamma. Kan du inte spela något lite gladare? Ta en samba. Du kan väl samba, Willy, va? Huvudsaken är väl att jag håller om dig. Mm. Nej, galen är rätt hår. Även om det inte är äkta. Hoppas de går snart. Är du sömnig? Nej, du. Nej. Måste vi vänta tills dess? Jag tror skulle göra ett bättre intryck. Just nu har jag lust att göra ett dåligt intryck. Ja, i så fall. Vi hade knappt hunnit stänga dörren efter oss förrän Dagmar slutade spela. När det kom tillbaka så var hon försvunnen. Dagen därpå hittades hon död i sin våning. Ja, det låter obegripligt. Ja, så var det i alla fall. Hon måtte ha älskat mig från första gången vi träffades. Fast hon kanske inte förstod det själv. Men hon fick se mig i armarna på en annan, så gick det upp för henne. Då var det för sent. Nej, man kanske skulle sätta i proppen igen. Det kan ju komma en beställning. Ja. Det var alltså lösningen på gåtan Dagmar Brink. Stackars Anders. Är du så besviken? Ja, vet du vad, det är jag verkligen. Jag önskar jag aldrig att jag hade börjat rota i den här historien. Ja, man blir aldrig riktigt klok på människor. Men ofta desillusionerad. Att tänka sig att hon... Men jag trodde det var den där kvinnan som det bara finns en på tusen av. I själva verket inte var något annat än en ren dussin typ. Jag tror ändå inte att hon var det. Men det skulle du inte säga om du hade träffat Willy Borge. Tar man livet av sig för hans skull så är man en dussin typ. Och knappt det. Gåtan som inte var någon gåta är löst. Finns ingenting väsentligt som vi inte vet. Förresten finns det ingen mer att fråga om. Nu går jag ut och kokar te. Det finns en. Vem då? Den där rödhåriga flickan som hade varit en skolkamrat. Ja, vad hon än kan ha berättat så kan det inte förändra någonting. Förresten hörde jag aldrig vad hon hette. Skulle ändå vilja få tag i henne. Ja, du kan ju ringa till Borge. Proppen sitter i nu. Förlåt, mitt namn är fru Wikner. Min man glömde att fråga en sak. Den där rödhåriga flickan som var hemma hos er tillsammans med Dagmar. Vad hette hon? Vad kallades hon för, sa ni? Alex. Ja, hon hette väl egentligen Alexandra, antar jag. Men efternamnet har jag som sagt glömt bort. Det gör ingenting. Förlåt besväret. Kan aldrig få varandra. Det finns bara en som inte har gjort mig besviken. Men den dagen kanske också kommer.
Och då vill jag inte vara med längre. Ja, fick du reda på vad hon hette? Nej, han hade glömt bort det.